Välkomna tillbaka till Raw Coaching. Idag ska vi prata om stretching och varför. Det är så att bodybuilding handlar väldigt mycket om att få muskler att växa och att bli större. Det är rätt simpelt. Så det som man kan göra med stretching är egentligen att vi kan bygga på en mer massa. Om vi tänker så här att vi har en kort muskel som är väldigt tight och en lång muskel som är väldigt, väldigt mer flexibel. Om vilken av de musklerna som vi skulle bygga mer massa på, vilken skulle bli större? Jo, det är egentligen den som är lite längre. För den totala massan där kommer alltså bli större när vi väl flexar. Och det här är något som folk oftast glömmer bort och oftast går runt lite tajtare i just de musklerna. Och inte lägger ner den här energin. Och det är därför jag vill dra upp det här, för att det här kanske är något som kan hjälpa dig att växa lite till och bara få den där lilla utvecklingen du vill ha för dina svagheter. En till grej med en stretchad muskel är egentligen att en muskel som kan aktiveras och jobba i full range of motion kommer vara mer effektiv. Om vi tar knäböj eller benpress som ett exempel, så kommer 90 graders vinkel på benen ge det som har mest effekt på muskelnedbrytaren, alltså aktivera mest muskelfiber i benen. Och det är, om vi är inte tillräckligt flexibla och vi stela, då kommer vi inte kunna komma ner i den positionen där vi kommer aktivera muskeln som mest. Så varför inte stretcha upp oss så att vi kan göra det? Jag säger inte att man ska göra så här hela tiden, utan om man har en övning där man känner mer kontakt på en kortare range of motion, om vi tar till exempel en bänkpress och man jobbar inte hela vägen ner till bröstet, men att man känner att man har mest kontakter, då tycker jag ändå att man ska jobba i det läget. Men det jag säger är att om man har en sämre utvecklad muskelgrupp, så kanske det är något man ska kolla på istället, så att du kan få en bättre range of motion där och kan utveckla din sämre muskelgrupp. Vad stretchingen vi gör är ju också att det förebygger skador. Så du har mindre risk att skada dig om du är mer flexibel. Men det som ni ska tänka på nu, det är inte att ni ska gå in i en stretch superhårt varje dag eller liknande, utan att successivt få den att anpassa sig i stretching. Och det gör vi med olika övningar av att vi försöker stärka muskeln i den stretchade positionen. Men nu ska vi fortfarande inte glömma att genetik har en stor påverkan på det här. Och att man inte kan ändra muskler hur som helst. Utan det här är mer riktat mot de personerna som är medvetna om att ni är stela och går runt och tänker på att ni borde stretcha mer. Så jag tänker visa några enkla övningar, några enkla stretcher för de ställena som jag hör ofta att folk är stela i. Så förhoppningsvis kan det här hjälpa dig och kanske få din träning att utvecklas till något bättre. Okej, det första vi går igenom då, det är egentligen allas favorit, det är vaderna. Och hur kan man tänka stretching kring vaderna? Det är inte så mycket som bakom man ska tänka, utan det är mer framför. Vad du kan göra för skillnad där. Och det jag har sett här är egentligen att många har väldigt dålig flexi tibialis anterior. Alltså just framsidan här. Och det jag tänker visa är egentligen stretchen för det. Så om du sätter dig ner så här, kommer du kunna flexa ut fötterna helt? Eller kommer de vara så där hela tiden? Då betyder det ändå att du är lite stel där. Så att vi försöker jobba upp stretchen på det här sättet. Och verkligen sätta sig bak. Kommer göra i sig att du kommer ha lättare och kunna komma upp på tå. Vilket i så sig ger dig mer träff på vaden. Och det är det vi kommer ihåg. Men sen får vi inte glömma bort här att vi måste även stärka själva muskeln för att den ska hålla sig flexibel. Och då har vi den övningen att vi ska köra lite tålyft. Det du kan göra då är bara att du lutar dig mot någonting. Så har vi benen lite längre ut med böjda knä. Och härifrån så ska du jobba upp med tårna så högt som möjligt. Här är jag fortfarande rätt så svag. Så komma upp så högt som möjligt för att träna. Och då ska ni känna på framsidan av smalbenet här. Så att supersätta de här efter ni kör vader eller före ni kör vader kan nog göra så att ni får bättre träff i toppen. Nästa problemområde som ni brukar höra är egentligen antingen höft, framsida eller baksida och hamstrings. Men det jag tänker börja med, det är egentligen att vi ska tänka lite på höften. Och då finns det en stretch som heter couch stretch.
Och den här kan man ju egentligen göra hemma i soffan. Och det är egentligen bara att man sätter upp foten där, går ner så och pressar fram höften här. Men det ni också kan tänka, det är att många kanske kör bulgariska böj. Så det här kan man även jobba upp stretchen också. Så att ett bulgariskt böj är att man står så, jobbar ner och här får vi även stretch. Så det är en övning som vi stretchar i, men samtidigt utövar vi att vi stärker oss. Så jag tänker, när ni har gjort det eller när ni har stretchat, så kan ni kombinera det här med att ta ett enkelt gummiband. Och sen sätter ni den med foten så. Den sidan som ni stretchade, så ska ni lyfta upp och jävla balansen där. Och sen ska ni lyfta upp knät så högt som möjligt. Här nu så tränar vi även upp höften som är stel. Men vad vi har gjort före är att stretcha ut den. Så vi börjar stärka den i den stretchade positionen. Vilket kommer kunna göra och kan hjälpa er att bli lite mer flexibel. Om ni inte är stela i höften och är mer stela i baksidan, så har jag en annan övning här som jobbar just baksidan och stretchar den samtidigt. Och det är en Jefferson curl. Tanken här nu är att det är något som ni får köra väldigt, väldigt lätt i. För att vi måste anpassa stretchen fortfarande och inte utmana för mycket, utan det får successivt bli bättre. Så man inte tar för tung vikt, utan man ska försöka komma ner i rören mer och mer för varje gång. Den här övningen tycker jag att man lägger i slutet på passet istället, så man inte stretchar ut sig för mycket, för stretching under passen kan även försämra din performance. Men det gäller egentligen att kolla på vilken stretch som försämrar i vilka läge. Men just hamstring är en väldigt skadlig område, så den här är mera för sista övningen så att säga. Men då är egentligen att man kliver upp på en liten distans. Här kan vi sätta något som gör att tårna kommer upp lite för att få ännu mer stretch i baksidan. Tar en kettlebell, viktskiva eller en hantel. Och så ska vi bara sjunka över här. Försöka ha raka ben hela tiden. Och sen curlar vi ryggen också. Här börjar vi stretcha. Drar vi upp, spänner till. Som ett stiff-legged deadlift. Men det är lite mer fokus på att verkligen sträcka sig här. Nu har jag gjort den här rätt så många gånger och jag känner, jag kommer ju förbi mina tår, men när jag börjar med det här så hade jag svårt att komma ner hit. Men att ge 2 sekunder i botten och försöka bara andas ut, falla ner i stretchen, gör så att ni blir mer flexibla och att ni stärker i den positionen. Ska vi köra Emmas favorit? Shout out! Vi ska ha en distans. Vi kör där borta. Vart är min mobil? Vad fan är den? Sluta filma mig, snowboys. Nästa är en piriformig stretch. Och det är egentligen någonting om man är stel i ljumskarna, alltså insida lår, eller om man är även stel i gluten, så kan den här hjälpa väldigt mycket. Och den här är lite mer påtvingande eftersom jag använder en vikt. Men man ska tänka som att man gör det som en good morning, att man gör ett rygglyft i det. Men man tar en vikt, tar upp ena benet, här får ni känna hur flexibla ni är. Jag har övat in den lite, men då kan man sänka distansen här lite. Men målet är egentligen att försöka ha 90 grader och härifrån försöka få bröstet hela vägen ner och sen jobba upp som en good morning. Så vikten kommer tvinga dig ner. Här drar jag jättemycket på insida och utsida för mig. Och sen jobba upp. Här ser ni, jag kommer inte hela vägen ner heller. Utan det här är någonting som jag jobbar på. Oh. Tänk så här, alla de här övningarna, vi kör dem typ 10 repetitioner. Men att ni försöker hänga i stretchen och försöka slappna av där. Och sen, den här övningen i sig kan ni köra innan ni går in på det andra. Det kan göra så att ni får bättre flexibilitet för att köra knäböj eller olika typer av benpressar, och overall att ni kommer få en flexibilitet och sämre och inte lika ont i ryggen. Alltså det är mycket man får, det är därför. Det är därför jag pratar om det här. So do your stretches. Okej, till sista grejen nu då. Nu ska vi köra lite insida lår, lite adaktor och
men högt uppe vid ljumskarna. Det kan också påverka hur brett man kan stå och hur lätt man har till att komma ner ett djup också i knäböj och liknande. Också fått höra från många klienter och många bodybuilders, så det är därför jag ger den här tipsen också. Många sätter sig oftast i adduktormaskinen och försöker sprida ut och jobba in. Det kanske inte är det mest effektiva för det ställe som man är stel i. Så testa att göra den här. Att ni sätter det i en butterfly stretch. Den här känner de flesta igen. Men dra in fötterna så tight som möjligt. Här kommer knäna åka upp. Härifrån lägger vi på lite vikt. Och så försöker vi jobba ner där. Och samtidigt jobba upp. Här känner man också stretch. En, två. Stärka upp. Stretch. En, två, jobba upp. Så här ska vi sikta på att göra 10 stycken också. Men att man försöker hänga där i stretchen och sen stärka till. Let's go! Snygga de här, va? Rosa. Pink. Pink Tuesday. Ha! När man ska köra den här då. Egentligen kan man göra före. För att få upp flexibiliteten. Men det är helt okej också att köra en underpasse. Under uppvärmningen. Ja, då har vi några tips där, några stretchar och någonting som kan stärka dig i den positionen också. När man ska använda det, då kan man göra det till en liten rutin. Alltså det tar inte lång tid, men det ger så jäkla mycket. Och om vi tänker att man kanske börjar med vader, så kan man göra de där vadstretcherna. Och sedan när man är klar med det och börjar göra sig redo för att höja, så gör man bara en snabb cirkel av piriformis stretchen. Att man kör en good morning där. Supersätt med att man kör även själva adaktorlyften också när man sitter i en butterfly. Då börjar ni få in det där. Ni får upp flexibiliteten och det kommer göra att det kommer vara lättare när ni väl sätter igång med övningarna sen också. Men kom ihåg, inte överdriva stretchen, utan alltså det är bara för att få in blodflödet där och börja stärka upp det sakta. Så får ni göra det en längre period och se till att liksom hålla det som en rutin för att flexibiliteten ska komma där. Sen den där sista övningen, att köra bara Jefferson curl som ett avslut för att få upp även en hamstringfäste. Och det kan man göra på andra dagar också. Så det behöver inte bara vara på lägg dig, utan ju mer ni kan få in det här, desto bättre tror jag att det kan bli. Men att sikta på kanske 3 gånger i veckan, det kan nog göra en jäkligt bra utveckling för er också. Sedan att supersätta den övningen med bulgariska böj är ett perfekt sätt att stärka även höftmuskeln där också. Så det är det jag har, de tipsen jag kommer med idag. De här ställena har jag som sagt hört att folk är stela i, så om du känner dig träffad av det här, testa på det och så får ni gärna kommentera om det har hjälpt. Men som jag säger, det här är långsiktigt, så det finns många som går och tänker att de vill göra den här förändringen men inte gör det. Bara let's get to it och kör det, och så ser vi att det blir skillnad på det. Tack så jättemycket för att ni kollar. Gilla gärna klippet. Dela med er om ni känner någon som känner sig träffad. Så hörs vi igen och fortsätter på den här stretching med bodybuilding. Catch you later. Badoom.